Sundsvalls bandet The Confusions har precis kommit hem från en miniturné i Texas, USA. Vi skickade med bandet en kamera och det visade sig att gruppens andra USA-besök ledde till en hel del oväntade saker. Ny kontakt den här resan var producenten Rick Rooney på Planet Dallas Studios. Klientlistan där omfattade i stort sett alla och nu vill Rooney mixa om en Confusions-låt. En sån producent är ju så att tycker han någonting är bra att prata om det så kan även liksom skivbolag haka på och tycka att det här är stort och bra. How are you doing, sir? I'm just fine, man. Men även när en producent som när Rick Rooney verkligen säger, han sa liksom där, like we say in America, I'm not just blowing smoke. Utan han menar verkligen det. Och han var på honom och pratade om låtarna och sa att det här är musik som behövs nu. Melodier, inte bara sound och små hookar, utan det här behövs. Och då blir man ju jätteglad själv som låtskrivare och artist liksom. That's good, man. Jag har varit lite förvånad över hur väl mottagna vi blev av publiken ändå. Trots att de alltså inte har hört vår musik innan. Då. Det är kanske någon som har gjort det, men vi har inte släppt någon skiva där heller. Så att det var det väldigt förvånande över. Och då är det ju bara lättare att vara rockstjärna om man säger så. Confusion spelade bland annat på en stor musikmässa i Austin, Texas. Där var det en branschfolk som var målgruppen. Men spelningarna i South Padre Island, partycentrum för sönderpluggade amerikanska universitetsstudenter, var mer röjiga. Och det var spring break i USA nu, någon slags vad man kallar sportlov kanske. Och det där hade pågått en vecka och det var artister varje kväll där. Så vi fick spela två kvällar, en fredag och en lördag då, som andra band. Och vi uppnått två stora band. Så det var första kvällen var det nog säkert 2-3 tusen som såg oss där. De spelarna var kanonbra, bra publik, bra arrangerat, bra scenpersonal. Så det var då liksom levde man upp totalt då.